Vi sitter här med, nu är Street Fighter 4 turneringen avklarad och slut, och jag sitter här med de två killarna som körde finalen i Street Fighter 4 på Xbox 360. Vi sitter här med Rickard. Yes. Ja. AKA Louis. Och Leo. Okej, vi gör så här. Och Leo, AKA Yagami. Killar, det var en jävligt bra match måste jag säga. Väldigt fluid gameplay, absolut, och väldigt schyssta taktiker. Nu var det så att Rickard vann, och då får du första frågan. Hur tycker du att matchen kändes? Hur? Matchen kändes. Ja, jo, det var en bra match. Ja, jag lyckades ta det. Som sagt, han spelade en karaktär som är typ, det är svårt när man väl kommer in så här, så lyckas jag komma in så får han liksom jobbigt liksom. Så ja, körde väl, mixade upp det med bra taktiken när jag väl lyckades ta mig in så, och lyckades ta det då. Tycker ni att det skiljer sig väldigt mycket spelmässigt sett om man har en arkadstick eller en handkontroll? Ja, jag kan knappt spela på handkontroll längre. Och du? Ja, det är väldigt stor skillnad. Jag kan inte heller spela med handkontroll. Det är ospelbart. Vad har ni för tips till någon som vill bli bra på Street Fighter? Ja, det är det vanliga. Det är liksom först och främst att man ska träna kombos med sin karaktär då. Sedan studera matchvideosar på typ så här toppspelare och så. Och nöta. Bara spela massa helt enkelt. Och regga dig på bitterharmony.com. Det hörde ni. Okej. Favorit Street Fighter-spel? Street Fighter 3 Third Strike. Och du? Street Fighter, Super Street Fighter 2 Turbo. Skulle ni kunna tänka er att ställa upp på en kort match mot mig? Ja, visst. Ja då, visst. Okej, kom ihåg. Control Alt Elite. Vi spelar bara med mästarna.